alla vet som har haft med en narcissist att göra att det bästa sättet att rädda dig själv och definitivt avväpna dem är att ta bort uppmärksamhet från dem helt och hållet. God morgon fantastiska människor. Det är åtminstone morgon när jag spelar in det här. Och vi delar en liten kopp kaffe, du och jag. Morgonkaffe måste ändå vara det ljuvligaste. Idag kommer jag inte dränka alla i länkar och artiklar, utan det här avsnittet kommer vara mer en uppmaning till eftertanke och min förhoppning att starta en diskussion på en lite djupare nivå. Det finns så mycket att ta tag i om vad som händer i världen. Och min nästa video kommer vara ett jättespännande exempel på det. Men idag känner jag att vi verkligen behöver prata om någonting helt annat. Innan vi börjar skulle jag vilja passa på att välkomna en ny sponsor som är rekohyllan.se. Fantastiska produkter med medvetna val, ekologiskt, naturligt, rent, helt underbart. Jag älskar alla sådana här produkter som är rena tvålar, ekologiska kallpressade oljor, naturliga tandborstar och tandkrämer utan fluor och en massa andra saker. Så varmt välkomna till min nya sponsor och så går vi vidare i videon. Jag hävdar att uppmärksamhet är den absolut mest värdefulla valutan som existerar just nu. Och varför jag säger det är för att när vi har någons uppmärksamhet kan vi påverka dem med information, med känslor, med alla möjliga faktorer. När vi har någons uppmärksamhet har vi också möjlighet att leda bort deras uppmärksamhet från någonting helt annat. Om man tar det här på en stor skala, då har man möjlighet att påverka precis hela världen om du har alla människors uppmärksamhet. Så ditt ansvar som en enskild person, det är att leda din uppmärksamhet till saker. Och jag brukar också säga att du har inte rätt till åsikter, du har rätt till informerade åsikter. Det är en jättestor skillnad. Alla kan ha åsikter om alltihop. Men det betyder också att det är någonting du lägger din uppmärksamhet på och påverkar andras uppmärksamhet med. Och när du gör det på ett oinformerat sätt, då påverkar du andra människor och du påverkar dig själv och du påverkar energin kring oss alla. Så uppmärksamhet anser jag är den mest värdefulla valutan som finns just nu. För att med den så kan vi påverka precis alltihop. När vi använder vår uppmärksamhet för att väcka vår egen medvetenhet och väcka andras medvetenhet och göra det till någonting bra, så blir vi katalysatorer för att förändra världen. Vi kan förändra världen genom att rikta vår uppmärksamhet till rätt saker. Men vi kan också ruinera precis hela den här världen genom att rikta vår uppmärksamhet till fel saker. Det vill säga, vi gör vår uppmärksamhet till någonting fullkomligt värdelöst om vi riktar den fel. Och det här sociala medier kom in. Sociala medier är ett fantastiskt kraftfullt vapen för att rikta människors uppmärksamhet och spela på våra mest basala psykologiska funktioner och behov för att påverka oss och vår uppmärksamhet. Så när vi lägger vår uppmärksamhet på någon sorts drama online eller på vad kändisar gör eller på andra människors helt meningslösa sysselsättningar, så är det som att gå till Dollar Store och betala överpris för allting. Du får inte tillbaka lika mycket värde som du har lagt in. Så när du vet att din uppmärksamhet är extremt värdefullt, då behöver man också tänka på var man lägger sin uppmärksamhet. Så vilka psykologiska funktioner spelar sociala medier på? Alla, men de mest basala är behovet av uppmärksamhet,
Men också behovet av människor, behovet av det sociala och framförallt rädslan för att bli utesluten. Så när det händer någonting på sociala medier och man blir oense med folk och egot kommer in och försöker vinna argument och man vill ha rätt och så vidare, så är det precis de här basala psykologiska funktionerna som sociala medier använder för att hålla dig kvar på plattformen och framförallt hålla kvar din uppmärksamhet. För att det är det som är det viktiga, att hålla din uppmärksamhet här. Så det här behovet av uppmärksamhet och rädslan för att bli utesluten av en grupp gör att vi håller vår uppmärksamhet på sociala medier under längre och längre tid. Och vi engagerar oss i samtal som vi kanske inte skulle ha gjort i verkliga livet. Vi går in i en massa helt meningslösa bråk på sociala medier. Men människor vi inte känner, aldrig har träffat och inte ens många gånger ser ansiktet på för att det är en hund eller en bil eller någonting annat väldigt abstrakt. Det är förmodligen en bot. Så om jag inte ser min uppmärksamhet mer värdefull än ett bråk med en bot på sociala medier, då är jag extremt lättkontrollerad och min uppmärksamhet är helt och hållet kapad av en helt annan makt. Och den makten är ju den som styr sociala medier och bestämmer var min uppmärksamhet ska gå. Betyder det här att man inte ska använda sociala medier? Absolut inte. Jag använder sociala medier mycket. Men det är hur man använder saker och med medvetenhet, att man använder det med medvetenhet. Det är precis som allting annat jag gör. Som med kosten till exempel. Mat kan vara någonting som jag bara skyfflar i mig för att gå vidare i min dag. Eller någonting jag medvetet tar in i min kropp för att ge mig själv näring. Allting kan göras på autopilot eller med medvetenhet. Och det är genom vår egen medvetenhet och vår egen uppmärksamhet som vi kan skapa förändring. Så när vi pratar om det här med att väcka andra och skapa medvetenhet och allting, så försöker många göra det hos andra. Många försöker väcka andra människor. Många försöker få andra att se det falska narrativet. Många försöker få andra att förstå någonting. Och det är det de här bråken ofta går ut på. Man försöker få någon annan att förstå någonting. Och det behöver inte vara någonting dåligt att man försöker få andra att se saker och försöker väcka andra. Utan det är oftast för att man bryr sig om dem. Det är för att man bryr sig om sin framtid, om andras framtid. Om den människan man försöker väcka. Det kan vara familj, det kan vara vänner. Man försöker hjälpa någon. Men om vi inte har koll på vår egen uppmärksamhet och är medvetna om hur vi själva använder vårt fokus, vår medvetenhet och vår tid, då är chansen att kunna väcka någon så här pytteliten, så här liten. Och det är lite det här som menas med att man måste börja med sig själv. Det är också en sån här mening som många säger, och det är väldigt, väldigt abstrakt. Vad betyder det liksom, börja med dig själv? Men det är det här det betyder. Vad ägnar jag min uppmärksamhet åt? Ägnar jag min tid åt meningslösa bråk på sociala medier med människor jag aldrig någonsin har träffat och förmodligen aldrig någonsin kommer att träffa? Som har en egen agenda, som riktar sin uppmärksamhet åt vissa saker som jag kanske inte står för och så vidare och så vidare. Vill jag då bli påverkad av det? Vill jag att min mest värdefulla resurs, min uppmärksamhet, ska bli deras vapen? Så det bästa sättet att avväpna någonting alls, det är att ta bort sin uppmärksamhet därifrån. Alla som har haft att göra med en narcissist vet detta. Alla vet att det inte går att vinna ett argument med en narcissist, för att allting kommer vara ditt fel, det kommer alltid vara synd om dem och så vidare och så vidare. Du kommer aldrig få en ursäkt av en narcissist. Du kommer aldrig att få någon sorts bekräftelse på din upplevelse med en narcissist eller att de har gjort någonting fel och så vidare och så vidare. Det kommer aldrig att ske med en narcissist. Alla vet som har haft med en narcissist att göra att det bästa sättet att rädda dig själv och definitivt avväpna dem är att ta bort uppmärksamhet från dem helt och hållet.
En narcissist klarar inte av detta. De klarar inte av detta för att de är på sin mest basala psykologiska funktion. De behöver din uppmärksamhet hela tiden. De vill styra dig, de vill kontrollera dig. Så man kan se sociala medier och många människor på sociala medier som narcissister. Och givetvis är inte alla människor på sociala medier narcissister. Men det går att se om de ständigt är i något sorts bråk, om de ständigt behöver göra saker för att få uppmärksamhet, om de ständigt behöver visa hur bra de är och hur dåliga alla andra är, så är det många tecken på narcissism. Men om vi bara ser sociala medier som plattform som en narcissist. Den vill konstant ha din uppmärksamhet. Den vill konstant att du ska göra någonting på den plattformen medan den styr alla villkor. Så när vi alla riktar uppmärksamhet åt fel håll, då är vi lätta att styra. Så när man säger att man måste börja med sig själv, så är det just här. Och då måste vi göra det svåra jobbet med oss själva. Och det svåra jobbet med oss själva är att bestämma, att medvetet välja var vår uppmärksamhet ska gå. Är jag en del av lösningen eller är jag en del av problemet? Och hur vet man det? Det är att är man med i någonting som skapar negativitet, negativa känslor, bråk, stress, ångest, drama, då vet man att man är en del av problemet. Men om man är på den sidan där saker oftast är svårare, det är oftast svårare att göra rätt sak för att det kräver mer självkontroll. Det kräver att man inte är styrd av sitt ego. Oftast är rätt saker den svårare saken att göra. Men det är också den som gör att när du lägger dig på kvällen så är du stolt över dig själv. Du vet om att du står för rätt saker. Du vet om att du inte skapar problem för andra. Du vet att du kan möta vem som helst, var som helst och du kan stå rakryggad. Du vet att du respekterar dig själv och du respekterar andra. Du respekterar din tid, din uppmärksamhet och dina aktiviteter. För att göra detta, då måste man givetvis offra de här andra sakerna och inte ge efter för de här basala behoven. Som att få uppmärksamhet eller rätt uppmärksamhet eller vara en del i någonting som kanske verkar spännande men inte ger någonting. Så om vi lägger vår uppmärksamhet på människor och aktiviteter, organisationer, vad som helst som försöker göra gott, då är du en del av lösningen. Då är du en del av dem som gör gott. Om du försöker lösa saker, engagera dig i grejer för att försöka skapa någonting gott, då är du också en del av lösningen. Sen kan det diskuteras. Alla kommer ha åsikter om det du gör. Men det är också en del av den här grejen man blir inlurad i. Många kommer säga att det du gör är fel. Många kommer säga att det du gör är rätt. Så föreställ dig en värld där alla människor lägger sin uppmärksamhet och tid på saker som ger dem en djup mening och bidrar till att du har bättre känslor och det skapar bättre känslor för andra. För när du ägnar dig åt saker som inspirerar dig och gör dig glad och gör dig lycklig och tillfredsställd, så inspirerar det andra till att också göra det. Det är också tvärtom. Om du engagerar dig i drama, i saker som skapar ångest och stress och sådana här saker och försöker mata egot, då kommer du dra med dig andra i det också. Vi har oftast ingen aning om hur mycket vi påverkar andra människor, så vi måste börja tänka utifrån ansvar. Jag pratar i alla mina videor om ansvar. Vi har ett ansvar gentemot andra. Alla de som är i närheten av oss och tittar på oss. Vi påverkar dem, vare sig vi vill eller inte. Så speciellt om man har många lyssnare och många följare som min kanal till exempel. Jag tar det på stort allvar. Jag anser att jag har ett ansvar i hur jag förmedlar saker och vad jag förmedlar och vad jag vill med det. Om jag hade velat på min kanal skapa kaos och skapa problem, då hade det varit ganska enkelt för mig att säga att jag vill att vi
gör en sån här kupp mot detta och sen så går vi alla och kastar Molotov cocktails på den här byggnaden. Så en hel del människor hade jag kanske kunnat övertyga och säga att ja, men det här är för ett bra syfte. Det här är för att skydda den eller för att göra så här med den eller för att göra så här med den. Eller för att attackera en människa, en politiker eller någonting. Jag skulle få med mig människor. Och eftersom jag har många lyssnare och många följare så anser jag att det är ju mitt ansvar hur jag kommunicerar de här sakerna. Det är mitt ansvar var vi ska rikta så många människors uppmärksamhet. Och även om du inte har några lyssnare offentligt eller någonting så har du människor som ser dig, som är i närheten av dig, som du pratar med. Och du påverkar dem också vare sig du vill eller inte. Framförallt vi som har barn. Sättet vi pratar om andra människor, det här är någonting barn snappar upp hela tiden. Barn snappar upp energier mer än ord. Och har vi den här energin omkring oss att vi utgår från ego och vi talar illa om andra människor och vi nedvärderar och förminskar andra människor som vi ser på tv eller som vi umgås med och så vidare och så vidare. Men våra barn snappar upp de här sakerna. Vi har ett ansvar för det vi säger med våra ord, den energin vi förmedlar och saker vi riktar vår uppmärksamhet till. Vad jag egentligen vill med allt det här, det är att vi måste förstå kraften och makten som vi besitter själva. Och det är vår uppmärksamhet. Det är hur vi förmedlar saker, hur vi agerar. Alla vibrationer och all energi som vi skapar och lämnar ut i världen. Det är extremt viktigt att vara medveten om det. Och det är viktigt att ta ansvar för vad man säger för att det påverkar andra. Du kanske inte anser att du är så lättpåverkad. Det är jättebra, men det är många som är det. Och därför har du ett ansvar. Du har ett ansvar för hur du kommunicerar och vad du kommunicerar. Vad du riktar din uppmärksamhet åt. Jag har det, du har det, vi alla har det. Så vi utgår ofta från oss själva när vi säger att ja, men det här är inte mitt ansvar, jag kan inte påverka det här, jag är så liten och jag kan inte göra någonting av detta. Vi kan alla göra någonting, vi alla gör någonting varje dag. Du gör och säger saker varje dag som påverkar människor omkring dig, vare sig du vill eller inte, vare sig du vet om det eller inte. Och det är viktigt att vara medveten om detta. Det är viktigt att vara medveten om att allting vi säger och gör skapar en energi, det skapar en frekvens, det skapar en vibration. Kalla det precis vad du vill, det är helt oviktigt. Men det skapar en effekt som påverkar andra människor. Och saker vi ägnar vår uppmärksamhet åt, det är också någonting som våra barn ser och tänker att det här är kanske någonting som jag ska rikta min uppmärksamhet åt. Upp till 7 års ålder är barn bara en svamp. De bara tar in information. De bara tar in information. För de har ingen egen erfarenhet. De är som en AI. De bara tar in information för att lära sig. Och vad vi gör under den här tiden är extremt viktigt. Det betyder inte att det inte är viktigt efter 7 års ålder. Det betyder att just vid 7 års ålder kan de inte resonera själva. Vi måste hjälpa dem med det. Vi har bara ett visst antal timmar på en dag. Så vi har en liten pott med uppmärksamhet varje dag som vi kan rikta åt olika saker. Se det som ett litet konto av uppmärksamhet. Vad du ägnar din uppmärksamhet under en given dag berättar jättemycket om dig. Berättar väldigt, väldigt mycket om vem du är. Och hur du fungerar och varför. Så när vi lägger den här värdefulla uppmärksamheten under en dag på att följa en konflikt som inte har med oss att göra eller delta i en konflikt på något sätt eller ännu värre blossa upp en konflikt, så berättar det väldigt mycket om vad vi styrs av. Det berättar väldigt mycket om vem vi är och vad vi styrs av. Som människor har vi en tendens att känslomässigt gå in i drama och konflikter. Det är en del av oss. Vi är väldigt lättstyrda på det sättet. Så att engagera sig i drama på sociala medier till exempel, det ger oss en känsla av att vara en del av någonting större. Det ger oss en gemensamhet. Det ger oss en känsla av gemensamhet åtminstone. Det ger oss
Det ger oss en plats i en social grupp. Även om den sociala gruppen bara är på sociala medier, så är det detta blir maskineriet bakom att vi känner oss en del av någonting större. Sociala medier styr vårt belöningssystem. När vi får en like, eller när vi får ett hjärta, eller när vi får någon sorts uppmärksamhet från andra människor, så ger det oss uppmärksamhet. Det ger oss en bekräftelse. Det ger oss en validering på att du är okej. Du är som du ska. Du är bra för att någon har godkänt dig. Och därför är det också väldigt, väldigt viktigt att man kommer ifrån den här biten. Jag behöver inte vara godkänd av någon. Jag behöver inte att någon ska godkänna vem jag är. Det är ändå människor känner inte dig. Människor tror att de känner dig för att du skriver vissa saker, du ser ut på ett visst sätt, du säger vissa saker och så vidare. Men tänk dig att sociala medier är en plattform där människor som aldrig har träffat dig tror att de känner dig. Det är jätteintressant. Jätteintressant. Så på sociala medier ger det oss en arena, en scen att upprätthålla ett självkoncept, en självbild. Vi skapar en bild av oss själva och sen så gör vi den och vi försvarar den och vi upprätthåller den. Så det är också en anledning till att vi ofta hamnar i sådana här konflikter eller i långa trådar där folk bråkar med varandra för att man har ett självkoncept att upprätthålla. Men allt det här är fake. Allt det här är en illusion. Oftast är det bottar man bråkar med. Jag tror jag tog upp det i någon video. Hur många procent av internet som faktiskt är bottar. Jag tror det var typ 43% eller något. Jag minns inte exakt. Jag har pratat om detta i en video. Och det här är den svåra biten. Allting som kräver att göra rätt saker. Att vara en människa som är på rätt väg i livet kräver självkontroll och en stor dos med ansvar. Och det är den svårare biten. Det är svårare att inte ingå i en konflikt. Det är svårare att inte besvara en attack. Det är svårare att göra the right thing. Det är svårare att göra de här sakerna för att det kräver att du måste ge upp det här bekräftelsebehovet. Det kräver att du måste ge upp det här sättet där du ingår i en social grupp som bråkar och får rätt på internet. Det är svårare därför att det finns en stor risk att det skapas någonting gentemot dig som skapar en massa rykten och falska narrativ och falska bilder av dig och sånt här. Och att inte gå in och försvara sig är mycket, mycket svårare. Men det är också mycket, mycket större tecken på att du har självkontroll och kan rikta din uppmärksamhet till någonting mycket, mycket viktigare. Och när du kan kontrollera var din uppmärksamhet går så kan ingen annan kontrollera dig. Ingen kan kontrollera dina tankar och ditt huvud. Man kan inte manipulera någon som inte ger dig sin fokus. Du kan inte manipulera någon som inte lyssnar eller tittar på dig eller ens ger dig någon form av uppmärksamhet. Så vad du lägger din uppmärksamhet på, den absolut viktigaste valutan av alla. Det avgör inte bara vem du är, men det avgör också om du i den här världen är en del av lösningen eller en del av problemet. Jag skulle vilja diskutera det här. Jag tycker att det här är så viktigt så jag skulle vilja att det sker en diskussion i kommentarsfältet om just de här sakerna. Hur mycket ansvar bär vi egentligen? Ser vi att människor tar ansvar? Ser vi att människor är medvetna om kraften i sin egen uppmärksamhet? I sin egen attention span? Används den rätt? Och nu när du har fått höra detta, skapar det några nya tankar om hur du ska använda din uppmärksamhet och rikta din uppmärksamhet. Det är jätteintressant. Jag skulle vilja fortsätta prata om detta i en annan video. Men jag tänker att vi sätter stopp här och
låta det smälta in lite. Jag vill att det här blir ett eget diskussionsämne och sen så jobbar vi oss vidare på detta senare. Så det vi fokuserar på, vad vår uppmärksamhet går till, är den viktigaste valutan och kan också påverka hela världen. Man kan bli en katalysator för jättegod förändring. Man kan också bli en katalysator för en väldigt negativ förändring. Ja. Senaste nytt från den lilla shoppen, det är att det finns nya tröjor i lagen nu, nya Pure Blood-tröjor och också nya Family Pride-tröjor. All right, länken till tröjorna kommer du hitta nedan och sen så hoppas jag du prenumererar och gillar den här videon om du gillar den. Och kommentera, det här är jätteintressant, jag skulle vilja höra precis vad du tänker. Så ses vi nästa gång, ha det fint, hej då!